Bats, bats. I mean, Oh, and. Nice piece. Chef. Åh, mis, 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 gos. Vart är allting? Där har, titta, där nere har vi något. Där har vi lite spillar. Och skorpioner. Ja. Jaha. Whoops. Whoops. Vart tog spindeln vägen? Den är här nere. Japp. Just där. Nej, nej. Oj. Why is it spitting on me? Oh, miss kallas det för. Nej, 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 nej. Hej. Jag träffar verkligen inte. Jag träffar jättebra förut och nu gör jag inte det längre. Jag kan inte skjuta för 5 öre. Då får du väl börja träffa igen då. Himla sätt. Ja. Jag sköt ihjäl någonting! Ja, men hej, hacker. Ja, precis. Hacks! Jag vet inte hur många skott det gick för mig att skjuta ihjäl något. Så mysigt det är här. Mm-hmm. Wow, kolla bakom dig. Är det någonting där uppe? Eller är det bara någon glitch? Vadå? Där uppe på kristallen. Bredvid den stora feta till höger om den. Så är det några små kristaller. Det är något svart ovanpå där. Ja, jag såg det. Jag ska se om det är någonting. Ja. Men ja, jo, det ligger en sån här insekt där. En sån tusenfoting. Japp. Ja, där. Nej, det var fel. Den ska jag ha. Vänta på mig. Ja, det är lugnt. Jag träffar inte, vet du. Du träffar naturligtvis. Ja, jag siktar också. Ja, vad tror du jag gör? Jag siktar inte. Jag liksom bara... Nej, du siktar ju uppenbarligen inte. Peg, peg. Bang. Oj! Jag hoppade. Var tog den vägen? Där är den. I bonden. Det är massor med spindlar där nere. Ja. Oh, behind you! Away from the ledge! Away from the ledge! Watch out! Nej! Spottas inte, din lilla äckel. That's big shit. Oj, shit! Oj! Fuck. Jo, men jag tror att jag tog mer än vad du gjorde. Den grej här, den är rätt snygg faktiskt. Fortsätt sitta fast. Faktiskt. Ja, det är bra. Mm-hmm, det gillar vi. Det tycker vi om, det är jättebra. Yep. Thank you. That's a lot of speed. I'll hit the wall, but I won't fall. Oj, vad högt. I won't fall. Ja. Oj, shit. Men nu får du iväg till höger. Ja. Men så siktar jag mot vattenfallen och bara trycka W. Jag är jätterädd nu. Du eller jag först, Marika? Jag försöker då. Okej. Okej, och hopp! Okej. Nej, det är också för högt upp! Ja, du där! Ja, du faller. Inte tryck på space. Jag trycker på... Nej, inte trycka på space. Ingenting. Bara W. Ja, jag trycker på W. Och titta vad du vill hända. Ja. Och så faller vi. Ja, nu faller du stille. Okej. Okay. Ja. There we go. Yay, jag är liv! Och Therese, hon gick tillbaka. Japp. Yep. Hon gick hem. Ja, där är hon. Ja, jag gav upp. Jag ser det. I have left the building. Ah, du kommer där? Ja. Okej. Okay. Nej, hon har gett upp. Hon är inte här. Vi bara inbillar er saken. Ja, precis. Nej, vad ska jag... Sikta hit, titta hit. Jaha. Nej! Men du har en till, va? Okay. Vänta lite, jag har med mig... Oj. Jag har med mig grappling hooks. Okej. Okay. Jag tyckte jag hörde någonting. Där kommer en till. Den är rätt snygg, kolla vilken fin färg. Watch out. Okej, kolla vad snygg den var. Alldeles lila. Ja, de ser lite annorlunda ut här. Du? Nej, mina skor!
Did it kill your shoes? Yep. förlåt, det var roligt. Mina skor! Vad ska jag ta för någonting? Jag kan ta hälsa. Plask, plask. Jaha. Tyckte jag hörde någon som plaskade. Ja. Din lille sneaky spider. Oh, about there. Va? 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 Came across the rock. Blablabla! Din lille skit. Spider. Spider. Mina skor. Du vet, det känns inte riktigt. Man ska bra inte springa barfota på sådana här ställen. Det känns inget bra. Nej, som sagt, det känns inte så där jättebra. Men oj, det är jättemysigt att... Oj, jäklar! Oh god. I fell down. I panicked. I killed them both and panicked. Jag tyckte att det var en hel armé. Ja, det är stenarna. Jag vet. Jag tyckte att det var en hel armé av spindlar som kom, så jag blev jätterädd och sprang. De här spindlarna, det är jättefult gjort av han. Ja. Uh-oh, den har ett hjärta. Så det måste finnas något i närheten. Ja, den till bakom den, där. Oh shit. Oj. Tack för att du vände dig om. Åh, vi glömde ta med stimulans. Skit också. Det är det faktiskt inte, men... Nej. Det går det är bra. Bra. Nej. Det är lugnt. Vänta lite, det var faktiskt inte det, nej. Det är lugnt, det ordnar sig. Vi får ducka bättre, fröken barfota. Spets. I mean... Run away, jag run away, försöker! Run away. Run away! Just run away! Just far away! Just far away! I'm running! Ow! Ow! Oh shit! Oh! Jag tillar nästan ner. Den kommer! Han tillar ner. Oh god, oh, I almost fell on the other side. Vart är den? Just där nere. Vad rädd du blev. Nej! Nej! Din lille bajskorv. Jaha, oj då, den är död. Ja, jag är lite naken nu. Bara för att liksom. Allt utom... Och mina byxor är nästan trasiga. Jag har inga skor. Jag tänkte jag skulle vara lite bättre än dig. Lite tuffare så. Visa hur man gör det ordentligt liksom. No shoes. No pants. Ja, precis. Jag har inga skor. Det spillar där. I have everything. Där. Det är svampar. Va? Nej, det spillar. Och en... Ja, där. Oj. Ja, det är... Det är svampar, Marika. Det är inga svampar. Ja. I sådana fall så är det väldigt aggressiva svampar som attackerar. Titta, mamma, jag hittar en hel tomtarmé. En hel tomtarmé! Ja, precis. Aj. Måste du vara så tätt på det? Vad sa du? Måste du vara så nära? Så nära, ja. På dansk. Ja, vi förstår det också. Must you be that close? Ja, tydligen, för jag träffar ju inte annars! Shut up! Run away, Therese! Fuck off, I'm aiming! Som sagt, va? Jag måste stå och sikta ett halvår för att förhoppningsvis... Ew, people over there. Oh, two ewes. Yep. And ewes on the right? You know what? Fuck them. Okay. There we go. That works. okay, never mind. What's... You can't lose your pants, man. Så där är jag. Gud vad jag är modig. Kolla vad frän jag är. Coolaste tjejen alltså. Latest trend. It's new fashion, man. Jaha, de... Ha. Det är en trappa ner till vatten här. I hear stuff in the walls. Det är en orm. Okej, bara en orm. Okej. Ska skjuta dig i svansen, din ful lille skit. Oh, jag hör fler! Jag kanske inbjuder mig. Wasn't it just a snake that died? Probably. You bastard! Vänta lite.
Jag sa plask när jag gick här. Ja, det är ingenting. Nej, det hör jag inte. Nej, det är bara en gång. Jag tror det plaskar i dina öron. Ja, det tror jag. Men! Du är plask. Ni tror aldrig på mig. Aj, vad är det? Skorpion bakom dig, Christian! Nej, det är stendorden. Oh, the spider heard it. Miss! Eller så kanske jag träffade, men jag sköt bara hans lik. Oh, okej. Okay. Yay! Oh, it's been left. Ah, nej! Kan någon ta mina saker?